Fredslyckan i Norra Lund. Här erbjuder Hellborg och Partners nyproducerade bostadsrätter. Fredslyckan är ett vackert och upplevelserikt boende. Olika kulörer har använts för att skapa en variation i området och varje hus har sin egen identitet. Samtliga lägenheter har balkong i söder- och västerläge, alternativt uteplats eller fransk balkong. Men innan vi tittar närmare på två av lägenheterna träffar vi Kristina som nyligen flyttat in på Fredslyckan. När vi först skulle kolla på lägenhet här på Fredslyckan så fick vi bara se på ritningar. Så att man var ju väldigt spänd över hur det skulle se ut och vi blev väldigt glatt och överraskade när vi fick nycklarna och öppnade dörren till vårt nya hem. Fördelen med lägenheterna här på Fredslyckan är att de är väldigt välplanerade. Man har mycket garderobsutrymmen och ändå på ett väldigt stilfullt sätt så det inte stör den skandinaviska stilen som finns. Det här minimalistiska, rena, fina. Trerumslägenheterna är flexibla med sköna ytor och just i denna marklägenhet ligger det stora och luftiga vardagsrummet i fil mot hallen och köket. Köket har en lyxig exklusiv design och en modern utrustning. Matplatsens stora fönster ger en fin utblick mot omgivningen och den parkliknande grönskan. Här finns också utgången till altanen i söderläge och i anslutning till köket finns ett välutrustat tvättutrymme med förråd. Badrummets inredning är sobert elegant med vackra kakel och klinkers. Och det hela görs komplett genom de två stora och luftiga sovrummen där det finns gott om garderober. Vi passar på att göra ett besök i en av tvårumslägenheterna på översta våningen. Dessa lägenheter finns också i ett antal olika utföranden och storlekar. Men ekparkett och helkaklat badrum med egen tvättpelare är standard. Den höga kvaliteten är lika tydlig här. Men väljer man att bo i husets högsta plan får man dessutom ett underbart välvt innertak med en bra bit över 3 meters takhöjd. Hög kvalitet i material, ljus och rymd har skapat vackra och upplevelserika bostäder. Och närhet till service och centrum gör detta till en perfekt plats att bo på. Jag och min familj kan varmt rekommendera att bo här på Fredslyckan och vi hälsar er jättevarmt välkomna hit och titta på lägenheter och hoppas gärna att ni vill flytta hit också.